Hallå allihopa som vi nu har... Tja, tja, nu är det dags. Ja, nu är det äntligen dags. Jag och Hanna ska göra Pepper Challenge. Så jag hoppas ni är med oss idag och tittar för det här kommer bli tufft. Men... Alla! Vi är live. Hola! Förlåt, vi glömde säga hola. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu är det dags. Nu kör vi. Absolut. Man lever bara en gång så kommer jag där. Men det är inget som jag vill rekommendera till mina yngre följare eftersom att ni kan dö. Vad som vet det. Så om vi inte typ svarar senare så kan det vara att vi har dött. Men skit i det. Det är... Ah! Nej, sluta. Tog det i ögat. Nej, alltså ni får... Det till! Ja, du får ursäkta Hanna. Hon fick det lite i ögat. Jag vet inte varför hon gör så, men... Skit i det, nu kör vi! Aj, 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 aj! Nej, sluta! Vi tog det i ögat då. Ja, men så här. Aj! Ja, som ni ser så har Anna tagit det. Du tog den stora nu. Ja, men det. Vi ska äta allt på en gång. Nej, jag är upp mjölk nu på helvete. Ja, det kan vi ska göra. Och titta här nu. Ni som tittar här. Hanna dricker mjölk för, vad är det nu? Typ för första gången i sitt 21... Ja, nu ska vi äta. Ja, tack. Hanna dricker mjölk för... Sitt 21 år, eller vad som är. Ja, skitsamma i alla fall. Hon... Är du med den? Ja, ja. Nu äter vi. Ta hela. Okej. Okay. Nej, vad fan. Hej, Michelle. Okej, okay. 1, 2, 3. Är du inte klok på så? Åh, nej, nej, nej. Vad gör jag mig? Så, nu har vi svalt den. Och den smakar som paprika, fast starkare. Åh, fy fan. Vi kanske skulle öppna fönstret, men det är lite varmt alltså. Och Hanna har bara tagit halva biten nu. Åh, fy fan vad det är. Skojar, ja jag vet. Det var riktigt så. Oj. Åh, helvete! Ja, skojar. Det var riktigt varmt. Det är ingenting jag rekommenderar till er i alla fall, om ni inte har mjölk. Åh, fy fan! Ja. Ja, tar vi om mjölk. Coop, sponsrad från Coop. Ja, jag vet det. Det är ingenting jag rekommenderar, ska jag säga det. Det är riktigt varmt. Ja. Åh, så gulla, jag kommer dö! Säg inte så, du dör. Nu får ursäkta Hanna, men hon har dödsångest. Men i alla fall. Vi kommer inte dö, jag lovar er. Det är bara att slida lite. Åh, my god! Och det försvinner inte! Ta det lugnt. Ja, jag vet. Åh! Oh, vad jag fick göra? Åh, fy fan! Åh, fy fan! Vad sa? Ja, ni får ursäkta Hannas ordspråk. Ursäkta, vad du vet hur sant. Hon är lite grov. Jag vet, det är sant. Du, jag har ätit halva, inte halva jag har käkat. Jag vet. Och du tog det hela. Ja, jag vet, Marcus. Det är... Vad heter habané? Vad är det inte habané? Jag vet inte heller. Åh, fy fan. Jag måste kläka så. Nej, för fan så säger inte så. Nej, men det bränner som bara den. Jag har med mjölk. Ja, vi får hämta en till mjölk. Tur, köpte 2 liter mjölk. Alltså det är... Vad ska du? Jag ska snita. Jaha, oj. Nej, det är galet. Men vad fan, man lever bara en gång. Det säger du bara. Alltså jag har med pappa. Alltså ni får säkta Hanna. Hon tror att hon ska dö hela tiden. Men det känns ju som att hon ska dö. Det är så starkt. Ja, jag vet. Kom starkt. Nej. Jag mår illa. Nej, så nej, skräms inte för fasen. Alltså jag kan bli... Hanna mår redan illa efter en halv. Jag mår jättedåligt alltså. Ja, men du, jag frågar dig. Knackar på dig. Nej, det är det. Alltså jag frågar Hanna, ska vi göra det? Bara, ja, vi gör det. Och sen så bara, jag mår illa. Nu ser Hanna och redan sitter typ här nere. Det är så synd om mig. Men, ja, jag vet. Bara så ni vet så gör hon inte det här hemma själva för att... ja, det kanske gör ont sen också, men vad fan, man får ju ha lite roligt någon. Nej, man får ju ta med chili nu, man ska äta upp hela ju. Du behöver ont om du inte vill. Jag ska ge hela munnen. Usch, ja, jag har redan tagit det.
Alltså jag har lite ont faktiskt. Ah, ja, man ska inte klaga. Nu har vi gjort det i alla fall om man vet. Ursäkta, alltså, jag kommer ha jätteäckligt nu. Det är skitäckligt alltså. Den här var inte så stark. Den är mitt där. Kynösupa. Känns som att den är väldigt, väldigt stark. Nej, den var riktigt stark. Testa aldrig där, för det är... Ja, nej, jag gör aldrig det, för det var inte riktigt... Åh, oh, fy fan, jag kommer dö. Ja, alltså det är riktigt hårt. Alltså jag känner redan här. Det är riktigt. Ja, ja, ja. Jag är inte varm. Jag måste inte av mig. Så seriöst. Ja, alltså jag känner också det. Men alltså typ... Varför har du en vit bild mitt här med dig? Ja, okej, ja. Ja, okay, ja. Jag tror det var okej, då tar vi sista av den här. Habbo, habbo, habbo. Habbo, habbo, habbo. Habbo, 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 nero. Titta, så duktig hon är. Ja, så ja. Nej, vi tar inte arakivikorven, det räcker. Aldrig, jag kommer äta den. Nej, det räcker nog så. Men vi har provat det i alla fall, det är det viktigaste. Man måste prova, annars kommer man ingenstans. Mjölk. Ja, mjölk, mjölk. Åh, jag glömde ta den andra liter, det är lite dumt. Mjölk. Mjölk, mjölk, mjölk. Här är den. Har du fler? Det här är en till dag. Jag köpte två. Vänta den också. Vadå? Nej, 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 nu får det räcka. Nej, jag vill nej, inte nej, ha. Nej, nej. Nej, men det, man kan med det. Man kan med det. Ja, det är lite därför. Oj, grattis, detta är det mest kommenterade livesändning hittills. Ja, det är nog 10 pass att kolla. Jag har bara typ sett. Men, ja, ja. Skamlen ser sig. Så är det. Jag är jättevarm nu, alltså. Ja, men det är ju bara så. Jag håller bara där. Det är... Oj, jävlar. Ja. Ursäkta. Nej, men det är inte lugnt. Det är inte så. Ja, oj, nu blev det mycket. Gör alltså. Ja, Ulf Karlsson känslig du där, eller hur? Du har ju aldrig smakat dig själv, så du kan inte säga någonting. Nej, alltså det är sant. Det var riktigt starkt. Det är min starkhet snart borta. Eller inte min, men... Alltså det börjar gå bort. Mm. Någon ska jag testa Ghost Chili. Nej, tack. Nej, nej, nej. Den är nu väldigt stark och du vill inte av, så jag vill inte ta den. Nej, Ghost Chili kommer vi aldrig prova, så det är inte lönt att säga det ändå. Men vi har provat jalapeno, tror jag det var. Nej, inte jalapeno. Vad var inte det? Habanero hette det. Habanero var det i alla fall. Men vi har provat Habanero Challenge idag, bara en tisdag. Jo, hallå Kim, vi har provat Habanero Challenge med Hanna idag, så det har vi gjort. Och vi överlever, eller vi överlevde, höll på att säga. Vi lever nu i alla fall, så jag hoppas vi överlever om några dagar till hjälp. Och det är ingenting jag kan rekommendera, för det är inte bra för er i alla fall. Jag fiffar. Alltså, det känns... Jag känner feber. Nej, ja, men det är bara för att... Har du balkong här med? Ja, vi kan öppna balkongen. Nej, det är... Alltså, nej, för fan, ingen aning. Vi kör habanero challenge. Eller, jag skitsamma, vi har gjort något challenge. Måste jag se hur mycket batteri jag har så jag kan gå hem sen. Ja, men, du kan väl, vi hittar väl hem? Vill jag? Alltså, ni får ursäkta Hanna, men Hanna hittar inte hem, så måste bara... Nej, jag vill! Du sa ju det, bara, jag måste kolla mitt batteri. Nej, så jag kan gå hem så jag kan ha musik. Dagens ungdomar klarar sig inte utan musik, det kan jag säga dig, det kan jag säga dig. Nej, alltså jag måste... Hur många kolla på dig? Vadå? Fem? Sex stycken, nej fem på min. Ah, du... Innan var det 20. Ah, det var sjukt. Du kunde sända den i Queensland, den ju. Nej. Nej? Varför inte det? Då, nej, jag har redan missat den med att äta chilin, så det är lugnt. Ja, men den kom, vi sparar ju... Men kan man inte äta den där också? Nej, jag vill inte göra det. Du får gärna göra det, men jag... Men du kunde fixa det till mig då? Hon sitter här, Kim. Där sitter hon. Vem, Kim? Kim Högberg. Nej, nej. Hon frågar, hur? Hallå? Du ska säga, hola. Hola! That's the man, that's my man, you know. Nej, men ska du ha en till? Nej, sluta. Ja, just som du delat i morse, får skit för dig. I morse? Ja, men tänk på vad det är. Ja, men du får inte skit. Bara, ah, goda, ditt fel, det här är ditt fel. Man vet aldrig med dagens ungdomar. Jag är faktiskt 22. Snart. Du måste uppdatera dig på din blogg. Det står typ såhär, 19-årig tjej skriver på no.com. Ja, varför kollar du på henne? Du kollar upp hela mitt liv. Från 2012 fram till 2016, ungefär. Så typ två timmar.
Kollade upp mig 2 timmar. Ja, eller hur. Ja, till 2 timmar att kolla. Exakt, bollen kan rund. Jo, det är bra Thomas. Det bränner lite i munnen faktiskt. Ja, jag har inte med tand nu. Bollen är rund. Tandvärk nu. Tandvärk. Jo. Man kan inte få tandvärk av en chili, men ja, ja. Jag tror att det blir jätteont i min tand. Alltså ni får sakta handa, men jag har en nagel kvar. Men köp inte plastnaglar. Men jag har byggt på dem, jag ska ta av dem. Ja, du får sakta handa. Hon är helt fast i sitt löshår. Och mina naglar. Alltså, alltså ni ska kolla hennes blogg. Alltså typ så bara, ja men det är ju så, typ så. Varannat inlägg var, ja nu har jag köpt löshår nu igen. Ska sätta på det. Alltså det är jätteont i min tand. Ja, man kan inte få ont i en tand av dig. Det tror jag. Jag säger. Ja, det tror jag också. Men egentligen inte. Jag säger att, ja du har säkert ont i dagens ungdomar, jag har fått inte en tand. Bara, nej, jag tror inte. Bara, ja, mitt skratt, ja. Herregud, jag får fan paniken. Jag har fått ont i tanden nu också. Och magen har jag under för den jävla kylen. Alltså, helvete, alltså. Ja. Stackars dagen. Alltså, det är så här, det var bättre på min tid, dagens hundar. Då klarar de av sånt här. Men nästan nu är det bara så här, aj, jag får ont i min tand. Ah, så det är jätteont i tanden, alltså. Nej, miss. Hör du så här, gör? Nej. Jo. Du kan inte, nej, omöjligt. Jag säger att jag har skitont. Ah. Ja, ont i tanden. Vad ska man säga? Jag kan inte göra någonting. Jag har en hammare. Nej, du har inte ont i din tand. Det är en inbildning. Vadå? Nej, du har inte ont i din tand. Du kan inte ha ont i din tand. I så fall måste du ha ont innan. Alltså, man kan inte bara få ont i din tand för man äter chili. Det känns alltså... Och varför har jag ont i det fick det precis? Nema para, nema piska, eller hur Mattias? Det är så. Nu ringer det också, men du får vänta Jenny. Och... Jenny ringde precis, men hon får vänta lite. Hon också gillar... Hon tycker om inte ska man äta det. Mm, ja, Jenny ringde precis, men Jenny Andersson, om du ser det här så får du komma hit, för jag kan inte ringa när jag sänder det. Titta, nu ska hon oja sig av sitt löser. Mitt hår ser inte bra ut idag. Jag har inget löser inne ens. Nej, hon har inget löser nu i basen, du vet det, så, men you never know. Hon har det där hemma, peruken. Åh, oh, min tand, jag är seriös. Alltså, tar jag har is. Åh, oh, det gör jätteont. Alltså, jag tycker... Det känns som tandvärk riktigt, alltså. Nej. Jo. Nej. Jaha. Det är seriös. Ja. Jag har inte ont i halsen i alla fall, men jag kan säga att det är mitt och gått över. Jag har inte ont längre, så... Amen. Vad sa jag? Jag äter en chili. Jag får ont i tanden. Ja, men det är sant. Jag fick jätteont. Alltså, jag vet inte om jag ska skratta eller gråta, men det var rätt kul i alla fall. Det, jag tycker det är roligt i alla fall. Men skadeglädje, men nej. Ursäkta, alltså, men jag har skit under min tand. Alltså. Får vi se på film eller annat? Har vi ens en minne? Det... Ah, vad skönt att jag gör så. Amen. Stoppa din del plastmål. Det, alltså jag känner fortfarande lite så starkheten. Ja, alltså jag känner dåligt faktiskt. Det är skönt. Jag känner lite bara. Och jag överlevde, tänk dig. Det är inte alla som överlever. Så. Du stoppar in hela i munnen. Mm. Sitter här i magen. I'm strong, you know. Jag kommer aldrig göra det här igen. Och det var roligt, eller? Det var kul. Absolut. Jag ska hem och duscha snart. Nej, hade. Det ska jag visst. Dagens ungdomar. Man ska hem och duscha, vet du. Tråkigt. Och sen skulle hon handla cigaretter också. Och det är typ det viktigaste. Bara, ah, mina cigaretter måste jag handla. Hej, jag hämtar plånboken. Ja, jag sa... Nej, men jag ska gå av live nu. För jag måste verkligen ha batteri. Ja, ni får ursäkta. Men hon ska gå typ offline nu. Så hon nej, får batteri. Nej, jag har det så bra. Så nu kör jag. Nej, men jag vill inte. Hej då! Men här är det taskigt. Jag blir skit! Hej då! Nej, men jag vill. Hoj! Nej, nej. Hej då. Men lägg av, du får jag också. Jag vill inte säga hej då. Okej. Jag vill bara säga så här, gör ingenting som inte vi skulle gjort för då blir det fel. Men ni får en trevlig dag så ses vi nästa gång, imorgon kanske. Hoj. Nej, du får trycka också. Du har ju sagt flera gånger också.
Ni var så bra. Ja, och ta hand om er så ses vi när vi ses. Hej då. I alla fall. Ja, nej, ni får en trevlig dag så ses vi när vi ses. Så ska jag ta den här live. Men jag vill också säga hej då. Jag ska nog säga hejdå. Så säger jag Hanna hejdå och ta hand om er. Och glöm inte att gilla den här videon för att vi tycker sjukt mycket om er. Hej.